Hej och välkomna till Hoj TV på bokmässan 2017. Mitt namn är Niklas Kristoffer och jag sitter här med Göran Magnusson som ser väldigt glad ut. Ska jag ta det som en komplimang att du ser så glad ut, eller? Ja, men jag mår bra av att sitta in till dig. Det kan ju inte vara bättre. Ja, och vi förstår skånska båda två, eller hur? Ja, vi är lite skånska, men jag vet inte om vi ska snacka skånska. Eller... Jag tror du skulle säga... hybriddialekt som en korsning av skånska, stockholmska och småländska. Den är lite förvirrande ibland, men jag försöker hålla min normala. Så kan du prata skånska? Ja, jag vet inte om jag pratar skånska eller om det beror på att min mamma tappade mig i golvet några gånger när jag var liten. Det kan vara det lite också, för det är väldigt konstigt. Ja. Du är nominerad då till... Du ser så förvånad ut. Vet du om att du är nominerad? Jag har haft förmånen, jag är nominerad till Studieförbundet Vuxenskolans författarpris, som det heter. Ja. Det heter ju tidigare Landsbygdens... litteraturpris, och då säger det väl en del också om att det är en bok som handlar om landsbygden, utspelar sig mer specifikt på ett lantbruk. Va? Och ytterligare ett krav är ju att det ska spegla nutiden, vilket det också gör. Va? Så att då är man inne i den här gruppen då man har en chans. Va? Så att det var ju kul. Va? Så att det blir en 10-15 stycken som nu svettas. Men det är ju en stenhård konkurrens. Va? Och ja, men att bara vara nominerad måste vara fantastiskt. Det är en högoddsare, kan jag säga. Ja. Och du ska spela alltså. Nej, och 50 000 i vinst, delar du med mig eller? Ja, men om jag kan 50 000 säga, om jag är väldigt mycket för konstnärer, kan jag säga. Ja, men om jag säger så här, det var just intervjun, va? Att det stod och vägde. Ja. Och så gick de hit och så hörde de en fantastisk intervju. Ja. Det var det som fick... Då vill jag ha 90%. 90? Ja, okay. Då är jag agent. Ja, du blir aldrig min agent. Men jag önskar dig lycka till. Och jag förstår verkligen att du är nominerad. Jag har ju läst din bok. Som jag sa till dig i telefonen så är det en ganska speciell bok. Väldigt mycket oväntade vändningar, tycker jag i alla fall. Jag läser väldigt, väldigt mycket böcker, och när jag läser böcker så ofta så vet jag hur böckerna kommer att sluta, eller jag har en tanke om det. Ja, sådär. Ja. Och det hade jag också i början av din bok, men de tankarna försvann väldigt, väldigt snabbt, och det tycker jag verkligen är en styrka med din bok. Ja. Hur kom det sig att du skrev den här boken? Ja, men alltså i början så hade jag väl tanken att skriva en roman som utspelar sig i lantbruksmiljö, vilket jag också började med. Va? Ja. Sen blir det ju alltid så att man skulle i och för sig kunna fördjupa lantbruksdelen ytterligare. Man kunde göra det som en slags skildring ut hur fungerar livet på ett jordbruk idag. Va? Alltså ingen romantisk landsbygdsskildring från anodatsmal, utan idag, va? 2000-talet. Ja. Men sen blir det så att när du skriver en bok så är det oftast att det är vissa personrelationer som finns där. Va? Och då växte det mer och mer. Va? Så att det blev mer en relationsroman än en bygdeskildring, kan man säga. Va? Ja. Och sen det som man då som jag fängslades av. Det är en speciell relationsroman. Det är ju inte bara två relationer. Alltså, det är som är så fascinerande med den här boken. Det är ju kan man säga. Då. Det blir det. Va? Och, som utspelar sig mellan lantbrukaren, va? Som då heter Erik Hammarström. Som är 45-årsåldern, som tar över sina föräldrars gård. Och sen möter han då en danska som ihop med sin familj flyttar upp till den här gården och hyr ett torp på stället. Ja. Och då blir det ju liksom en med man och barn, givetvis. Ja, med man och barn. Va? Ja. Och det första som är ganska kul att skriva om då, det är ju när någonting är på väg att glida. Va? Ja. In i ett förhållande, in i en otrohet, in i någonting som är när några personer möts. Va? Och det är klart, då är ju miljön där. Du har en dansk sjuksköterska från Rikshospitalet i Köpenhamn som träffar en lantbrukare som har gått där ett helt år och lever själv. Han är frånskild. Och det här spelet mellan två personer. Ja. De här små, små besluten som i sig är ganska oskyldiga. Va? Men de går i en viss riktning. Alltså, ska jag springa det hållet i skogen eller ska jag springa andra hållet för att han står där borta och håller på med sitt hö eller som stänger för djur. Va? Och det är ganska intressant. Man vet ganska själv väl när du är på väg i någon riktning. Men det är först när du ser de här små besluten retroaktivt. Som vi kan... Jag hör att jag har så mycket att lära mig utav det faktiskt, Göran. För att jag är för dum för att se sådana saker tills jag är i dem faktiskt. Ja. Ja. Nej, men det är kanske också det, om man är förmånen som när man skriver att du kan ju filosofera över det efteråt. Va? När du är mitt inne i det och man säger, men ska vi gå och fika? Ja, men det gör vi. Va? Ja. Så går man och fika. Men ofta ska jag tro att du känner
att det här kan bli en fika och så blir det nog någonting mer. Och när vi tar avslut avsked den andra gången så blir det lite mer. Och den fjärde och femte, då blir det liksom, bygger upp ett slags spänningsfält som det då tar ganska mycket kraft att antingen gå in i eller gå ifrån. Va? Ja. Och den psykologin där har jag försökt skildra då mellan den här lantbrukaren och kvinnan. Det slutar ju med... Du ska inte berätta slutet nu. Men det finns ju en tänkbar utveckling som säger då att det går mot ett klimax. Va? Då någon måste ta ställning. Ja. Vill jag eller vill jag inte? Och vad är det då som får någon att vilja gå över eller inte gå över? Och hur pass mycket vill man övertala någon att nu gör vi detta? Va? Ja. Det får man då läsa om hur det går. Men det, och mot vilken moralisk botten tar du de här mer avgörande stegen? Va? Hur känns det då? Hur känns det sen? Och det är ju ganska traditionellt. Det är inget konstigt med det. Va? Men det är ganska kul att borra i det lite grann och förstå psykologin. För att det är ju ganska mycket dramatik i vardagen där. Va? Absolut, och det jag gillar med din bok är att den här relationen mellan, först måste jag bara fråga, hur kom du på titeln? Var den svår att komma på, eller? Det var ju ihop med förlaget. Det var så. För den första titeln, om jag kommer ihåg rätt, var omsorg eller möte i kornfältet eller sånt där. Jag vet inte om det kommer få att säga detta här nu, men då fick jag ett samtal från Karla, tror jag, eller om det var andra. Ja, men ingen här på förlag som vet vad det omsorg är eller vad kornfält, men alltså det var för mycket agronomi, va? Ja. Och då fick jag också ett antal sådana här röda streckar att du får ta bort. Det brukar man inte berätta när boken har kommit ut, vet du, men okej. Okay. Nu vet ni det i alla fall. Jag ställer frågan. Och då blev det så att det kom upp ett tre andra namn, va? Ja. Och då blev det detta och så sa man så här, va? Ja, ställer du frågan så måste du vara berättad. Ja, absolut. Och jag måste säga, Den danska älskarinnan är en väldigt bra titel. Så 1-0 till Hoj där faktiskt. Det är därför jag ger ut mina böcker här också. Ja. Men det som är fascinerande med din bok, det är att jag trodde i alla fall, jag ska säga jag och inte man. Jag trodde det skulle handla med den här kärleksrelationen bara mellan den här bunden och den här danska älskarinnan. Och oftast när man läser en sån här berättelse så försvinner ju de andra personerna lite. Hennes man får ju en väldigt stor roll i boken. Nu ska vi inte berätta för mycket. Men det är en väldigt intressant relationsroman med många olika twister och sånt där. Ja. Så där är du väldigt stark. Skriver du en tvåa eller? Ja, just det. Skriv det. Och då, bara för att knyta an till det du säger. Det här med oväntade vändningar, så är det ju så att när någonting byggs upp till ett förväntat klimax, va? Alltså en har drabbats av otroheten, den andra drabbas av ett fysiskt våld. Va? Tänkbar situation i alla fall. Ja. Hur kan man vända det till något oväntat? Va? Alltså, hur kan du få en förväntad situation att bli något helt annorlunda? Det du far efter. Och då är det ju detta lite grann att om någon ska be om förlåt, vem ska göra det först? Va? Om det är så att bägge känner, ja, men vi har ändå någonting tillsammans. Va? Det här handlar lite grann om hur killar och män bondar med varandra. Va? Alltså, vad vi tycker om samma musik, eller vi har samma... Ja, men låt oss ta hål på detta som danskarna säger. Va? Den biten som vi pratar om... Det handlar om vem vågar be om förlåt. Va? Hur ser försoningen ut? Och det tycker jag är överhuvudtaget intressant. Och då kan du få för det där är en väldigt stark bit. Och det är väldigt grov fysiskt våld egentligen, om man säger. Även om den är jämspel på något sätt. Och sådär, så man blir rätt så illa berörd när man läser den biten. Eller jag blir, inte man. Det är hemskt för jag är man idag. Men jag blir lite illa berörd. Jag vet inte vart jag vill komma med det. Men väldigt bra beskrivet. Fick du skriva om det många gånger, eller? Jag vet inte. Nej, men den är väl ganska så... Vad ska jag säga, lite inlevelse. Man har sett en del slagsmål och inte så mycket aktiv själv. Men... Jag har inte sett ett enda slagsmål. Ja, jag blir hemskt illa berörd när jag ser slagsmål. Jag har blivit ena sedan skolan när folk börjar slå med knytnävarna. Eller man är ute och man ser folk som blir illa åtgångna. Det berör mig hemskt starkt. Va? Och det är klart att då har du någonstans minnesbild av hur ser det här ut. Va? Och hur, när det taffliga slagsmålet blir mer och mer fokuserat och mer våldsamt. Va? Ja. Så att, det finns väl någonstans där kanske. Det är lite roligt för att när jag ringde dig så pratade vi rätt så mycket om bunderi. Ja, ja. För jag har ju precis själv fått en gård av mina föräldrar. Ja, gud, jag tänkte, nu måste jag passa på att få lite information här. Och det, jag kände igen inte... jag är över 40 och jag är man. Jag kommer aldrig hålla på med en dansk älskarinna, det kan jag säga direkt. Men har ni en styrman så vet man aldrig. Men
det märks ju verkligen att du har kunskap om det här. Du är agronom i grund och botten, eller hur? Ja. Det är en drivande faktor i det hela, att det var det du ville få ut trovärdigt, eller? För det är väldigt trovärdigt. Ja, jo, men det är klart man har lite gratis där. Alltså, om man har den bakgrunden, och då behöver man ju liksom inte hålla på med så mycket research för att skriva om en miljö och placera en historia. Va? Sen får man vara hemskt vaksam om du skriver en bok som har en stark miljö där du lägger tid på att beskriva växtodling, potatis och svinen och slakt och allt detta. Att det ändå inte får bli en skildring kring hur är livet på gården. Va? För att då, och den gränsen är hårfin, skulle jag säga. Va? Om du skulle vilja komma med ett enda uttalande som handlar om seriöst, jag tycker att jordbrukspolitiken är fel. Va? Nu kan jag liksom göra det via någon annan kanske. Va? Eller jag tycker att miljöförstörelsen, någonting. Va? Då tappar du ju helt och hållet spänningen i boken. Va? Mm. Men däremot så är det klart att det är hemskt tacksamt för mig att skriva om en miljö som jag kan. I och med att du kan miljömässigt detaljbeskriva den som jag inte kan kanske om andra miljöer. Alltså att det är ju... Ja. Och sen finns det också, att döma av de som har läst den, ett stort behov av att lära sig om hur lantbruk fungerar. Och folk lär sig inte i skolan då. De läser inte tidningarna om det. Va? Så att ska du veta hur, varför det heter höstraps och hur du såg den, eller hur du tröskar, eller hur en skördetröska fungerar, så det är ganska bra att väva in det i en relationsroman. Va? Ja. Så en del har ju sagt av de som har recenserat att så mycket har jag inte lärt mig om modernt lantbruk på 20 år kanske. Alltså det är ganska kul. Det är en sån här bieffekt. Så att, Jag är 43 år och jag har läst din bok, och jag måste säga, jag har lärt mig mer om lantbruk ur din bok än i mitt liv, och jag är uppvuxen på landet och äger en gård nu, så att du har ju lyckats väldigt bra där. Så min naturliga fråga är, du bor ju rätt så nära där jag har min gård. Ja, kan du hjälpa till lite, eller? Ja, visst. Men vi kan väl göra en deal. Agent, ja. Och att du betalar och hjälper till, eller? Ja, just det. Precis. Ja. Missa inte Den danska älskarinnan. En fantastisk bok. Väldigt trovärd. Väldigt många bra relationer i den. Även det här tycker jag är väldigt starkt när han får gården om relationerna till sina syskon. Ja, och sådär. Det är väldigt många, mycket, mycket relationer. Sådär. Du, Göran, jag brukar alltid avsluta mina intervjuer med tre lite lättsammare frågor. Ja. Och den första frågan är, vad tycker du om mig? Nej, jag bara skämtar. Jo, men jag tycker det är förtjusande. Ja. Bra! Ja, ja. Köp den här boken! Skit i mina böcker, köp den här boken! Ja, nej, men de tre avslutningsfrågorna är... Den första, om du får lov att hälsa på i en bok, vilken som? Vilken har du valt? Jo, men jag har faktiskt tänkt efter. Jag anade att frågan skulle komma upp. Ja. Jag tror att det är en bok som har präglat mig en del. Det är Hermann Hesses böcker. Va? Och han skrev ju under 40-talet ett antal böcker som Steppvargen, Siddhartha, Klingsor och Glaspärlespelet. Ja. Och om man besöker en miljö, en annan värld, och inte minst idag när det är nazister där ute och det är våld och krig, och att då få läsa om en enklav som det här Kristallien eller vad det heter, där man ägnar sig åt filosofi och musik och språk, och så spelar man ett glaspärlespel som inte riktigt, man får inte veta exakt vad det går ut på. Man vet bara att det är ett sätt att kvalificera upp en högre kunskap. Men det har lite grann med indisk filosofi att göra då. Va? Ja. Det hade varit kul att få uppleva. Ja. Jag har inte ja. Kan du läsa? Den är bra. Får jag låna den av dig? Ja, det kan jag. Då kommer vi naturligt in på andra frågan. Hur läser du en bok? Läser du den från början till slutet? Ja, läser eller slut. Du gör det? Ja, bra. Det finns ju människor som läser slutet först. Ja. Och de ska brinna i helvetet, tycker Göran, eller hur? Nej, det är jag som tycker det. Den sista frågan, som är min favoritfråga, som är helt fullständigt naturligt. Det är ju väldigt ofta det här händer. Men Göran, om du skulle hamna på en öde ö och bara få ta med dig en bok, vilken bok skulle du ta med dig? Jag tror så att om man då sitter på en öde ö och tiden går, du måste ha någonting som du kan kanske gå tillbaka till, för annars läser du i slutboken, så tror jag att poesi tror jag har varit. Jag tror att det finns ju såklart Thomas Tranström har varit kul, och han samlade bok. Va? Den kan man, kan man ju läsa och suga på och läsa om dem och tolka dem på olika sätt. Så att den, eller den här som man kan köpa här, Svensk poesi, det här antologin, 1100 sidor. Ja. Som är det, alltså lyrik från 1500-talet eller ännu äldre. Va? Då kommer den naturliga frågan, kommer du läsa det tyst eller kommer du läsa det högt?
Det är ja, poesi. Om du sitter på, ibland kan du läsa inom dig och så i andra kan du uttala ut mot havet när det ligger stilla. Det är som musik ungefär. Va? Alltså ett stycke kan lyssnas på olika sätt. Jag tycker det här är ett väldigt bra svar. Men jag måste bara säga, du är en av de sista författarna jag pratade med på den här bokmässan. Förra året när jag pratade med författare och de fick den frågan, så var det en författare som svarade, jag hade tagit med mig en bok hur man tar sig ifrån en öde ö. Okay, det var rätt så smart faktiskt. Ja, ja, ja. Så det hade jag svarat, jag har studerat det svaret. Mm. Tack så hemskt mycket, Göran, för att du ville prata med mig och på HTV. Lycka till med nomineringen. Tack. Den danska älskarinnan får absolut inte lov att missas. Stort tack, Göran. Tack så mycket.